god dag kära tittare och alla andra goda människor där ute. Det här var Jimmy, aka Swedish Survivor och Knife and Life. Jag tänkte bjuda på en liten knivrecension idag på ännu en billig OEM-kniv. Ja, kort och gott, en till kniv från Sanremu. Ni har sett ett par recensioner av dem på slutet. Och det är egentligen av den enkla anledningen att jag börjar bli mer och mer förtjusta i de här Sanremu-knivarna faktiskt. För att självklart är det så att det är billiga knivar med lite halvtaskig kvalitetskontroll ofta och så vidare. Men inte alltid, och det är det som är det stora för min del, att du kan få en kniv som är fantastiskt fin för pengarna. Alltså väldigt, väldigt mycket kniv för pengarna. Man får inte glömma bort att det här företaget tillverkar knivar åt liksom Benchmade och åt Spydeco etc. etc. Så det är faktiskt jäkligt decent kvalitet för vad man får. Och man kan köpa många och alla olika modeller och man blir inte helt fattig på kuppen så att säga. Och det här är ännu lite av en favorit ifrån Sanremu jag hade tänkt att visa upp idag. Det är den kniv jag upplever som den i särklass mest välbyggda Sanremu-kniv jag har fått i låda än så länge. Den är precis uppe där med min 6 eller min 763. Den här rackan. När det gäller hur bra den var ihopbyggd från start så att säga, va. Jag behövde liksom inte dra åt några skruvar, jag behövde inte göra någonting. Den här var helt magisk däck från förpackningen. Väldigt mjuk och lätt och ledig. Den där kniven som ni ser framför er där, det är Sanremus 704. Gud, jag önskar att de kunde börja döpa sina knivar till ordentliga namn. Det kanske kommer med tanke på att det här märket ökar i popularitet ganska ordentligt vad jag förstår. Det är bara att titta på YouTube så ser man hur mycket filmer som kommer ut. Det här är en, ja, jag har förstått ganska nyligen att det ska här vara en typ av klon för Buckstrider modell 88. Den här ska tydligen vara mindre i storlek så att säga. Ett annat klipp också. Men annars är det liknande kniv. Den här kniven tycker jag är lite så här halvt Japan-inspirerad. Väldigt raka former överallt som ni ser. Genom hela konstruktionen. Den här kniven kom helt perfekt centrerad från fabrik. Inte för att jag bryr mig så mycket om det, för det är lätt att fixa. Det är bara dra åt pivotskruven om det skulle vara så. Oftast, det är inte alltid det går att lösa, som ni säkert känner till. Där har vi knivbladet. Sanremu 704. Ett clippointblad. Tillverkat av ett 8C13MOV. Som sig bör. Med Sanremu. Ändå en helt okej finish måste jag säga. Jag har inte upptäckt några problem. Sånt här som ni vet att jag tittar på ofta, grinden, hur den är slipad, och den här är jättebra slipad från botten till toppen på båda sidorna. Inga som helst problem någonstans. Det tycker jag om. Som sagt, ett 8CR13MOV stål i den här rackan. När vi ändå är inne på stål kan vi gå in på lite specifikationer också på den här. Det är lika bra. Innan jag välter kameran, höll jag på att säga. Knivbladets längd är 6,2 cm. Ganska precis. Knivens tjocklek är 2,4 mm på den grövsta stället så att säga. Hela kniven väger bara 67 gram. Den är inte borrad på något sätt, utan alla de här stållinerna är intakt så att säga. 67 gram. Helt öppen är den 16,2 cm från spets till botten och stängd 9,1 cm. Hela knivens konstruktion är ihopskruvad med vanliga klassiska Torx T6 på de här små skruvarna,
och en T8 för pivotskruven. Klippet ser vi här är tyvärr inte vändbart, men det går att skruva av och välja ha tip up eller tip down. Tyvärr ingenting på andra sidan, så är vänsterhänta är out of luck. Och det är ändå egentligen, för ni ser den här tumskruven och urgröpningen i GT:n. Tumskruven går ju att skruva ut. Med en T6 går att ändra på, men eftersom att det inte är urgröpt någonting ur GT:n på den här sidan, så blir det svårt, tyvärr. Klippet är inte det bästa jag har sett. Gå ner så där långt ner i byxan. De här klippen börjar tendera att kunna rucka sida till sida när de sitter med en sån här configuration av skruvar. Det är ingenting jag märkt här, och jag tycker det är ganska bra, tillräckligt bra studs i klippet för att den ska hålla fast den när den sitter i fickans material, så att säga. Men tillräckligt lätt att få upp och ner. Handtagssidorna är gjorda av G10, som ni ser. En ganska väldigt lik Spyderco Tenacious i G10 vad gällande greppytan. Och sen är det en polerad ändstycke av pivotskruven där, som ni ser. Sådär. Helt öppen konstruktion också. Där ser ni stopppinnen. Den här kniven var ofantligt välbyggd från start. Ingenting att poängtera överhuvudtaget. Alla skruvar satt där de skulle. Kniven är blixt snabb att öppna och stänga. Och det beror mycket på att den här lilla detenten, om du så vill. Vi ska se den här lilla... Ska vi se om vi kan få en bra bild på den. Det är lite halvsvårt. Men den här lilla kulan som sitter på linerlåset. Som går in i hålet. Som ni ser där. Och hjälper således kniven att hållas inne i handtaget. Det hinner byggas upp så mycket tryck bakom knivbladet innan det släpper, så att säga, från knivhandtagen. Vilket innebär att den blir så otroligt smidig och snabb att få ut ur handtaget. Så den bokstavligen flyger ut väldigt, väldigt, väldigt enkelt. Utan någon som helst ansträngning. Överhuvudtaget. Vilket jag tycker om. Otroligt mjuk öppna och stänga. Väldigt, väldigt, väldigt mjuk. Kniven kom ur låda och även nu. Sida till sida, upp eller ner. Inget glapp någonstans. Överhuvudtaget. Ingenstans. Upplåset är väldigt, väldigt fint. Ganska kraftigt linerlås. Ett väldigt bra upplås. Jag ser inte att linen glappar någonting sida till sida eller upp och ner när jag sätter tryck bakom det. Så ett väldigt bra upplås faktiskt, måste jag säga. Och som ni ser där inne i glänser till har vi ett par rejäla brons fosfor washers. Och många tycker att fan vilket gnäll det är på washers. Nylon och plast funkar ju lika bra. Jag har jättemjuka knivar som har nylon washers. Och det går alldeles utmärkt. Eller nylonbussningar om ni så vill. Visst stämmer det. Jag har jättemånga knivar som har det som är otroligt mjuk och fin och ledig. Problemet jag upplever är att de där blir svampigare med tiden. De börjar flexa, så att säga. Det är då du kan få det här sida till sida glappet som är svårt att korrigera. Men har du brons washers... Så generellt sett så de är mer solida, så att säga. Så du får mindre svikt i dem med tiden. Och därför så får du en kniv som oftast inte då börjar glappa sida till sida. Men när det gäller deployment och mjukhet och sånt där, då är det ofta inte jättestor skillnad mellan ett par bra nylon / plast mot brons. Så är det. Med det sagt, så älskar jag den här designen väldigt mycket. Det här är en kniv som jag verkligen plockade upp i låda, som känns mycket, mycket dyrare än vad den är. Precis som jag upplevde med 763, som är väl min, kan man väl säga, min EDC-referens i budgetsegmentet. På grund av alla dess styrkor som den har. Dels så är den väldigt, väldigt lätt. Den är väldigt bra byggd. Du har väldigt mycket stål att jobba med, bra mage. Den är stark i konstruktionen, stark i upplåset. Sådana saker som jag tittar mycket på när det gäller just EDC. Och ja,
704 är en väldigt, väldigt värdig att närma sig den platsen. Den väger lite grann kan man väl tycka för storleken. Sen kan man väl tycka lite vad man vill om utseendet, men jag tycker att det här är en jäkligt classy och snygg kniv. Den andas väldigt mycket kvalitet för vad den här kostar. Jag tror att det här är en kniv runt 200 kronor strecket. Den här saluförs av everydaycarry.se som har då Sanermu i Sverige. Jag vet inte om den här är slutsåld för tillfället. Jag har inte sett, såg den inte på sidan sist jag var inne här nu. Men den är väl förmodligen på väg in, hoppas jag. För det här är en riktig vinnare. En kniv som jag gillar väldigt mycket. Jag har inte så mycket negativt att säga om den här. Den är välbyggd, den låser upp som den ska. Äggen var faktiskt väldigt, väldigt fin i låda. Vass och god. Inte överdrivet supersharp, men den var definitivt inte så att jag kände att jag behövde göra någonting åt den direkt från start. Utan jag tycker att det var en duglig fabriksägg. Och framförallt har de slipat den väldigt fint. Ja. Sanremu 704. Ännu en vinnare från Sanremu måste jag säga. Jag tror mycket det handlar om man gillar designen på den här kniven. Jag tycker om de här raka formerna väldigt mycket. Jag tycker att det gör mycket för kniven. Jag tycker den är snygg. Ergonomin har jag inte snackat så mycket om. Det är raka former, det är ingen jimping någonstans, inga spår. Men just på den här kniven känns det inte som att det skulle behövas faktiskt. För min hand, jag har rätt små händer, så är den väldigt bekväm. Jag får ett bra grepp om den. Den känns inte obehaglig eller obekväm någonstans. Den här lilla läppen var jag lite orolig för den sticker upp ganska mycket från klippet. Men jag känner inte heller att den trycker speciellt mycket i min hand, för att den kommer som in i håligheten här med fingrarna när jag jobbar med den. Så nej, den är väldigt bekväm att både använda och bära. Så jagar du en billig fickkniv för alldagligt bruk, men inte behöva lägga ut så mycket pengar och ändå känna att du har en kniv av fin kvalitet, så måste jag säga att den här Sanremu 704 är ett väldigt bra tips. Jag tycker att man fick få jävligt mycket för pengarna för den här kniven faktiskt. Och mitt ex, och det här är mitt ex, var helt outstanding i låda, alla aspekter av kniven. Vilket är lite ovanligt när det handlar om Sanremu, en Lano Bi och så vidare. Men det vet ju ni om, man får det man betalar för. Och när de är så här billiga så är det ofta ett litet gambling. Men många av återförsäljarna, framförallt everydaycarry.se, har väldigt god kvalitetskontroll själva. Så de kontrollerar knivarna innan de skickas iväg också. Nej, det är värt varje krona faktiskt. Sanremu 704, en väldigt trevlig fällkniv som jag inte har så mycket negativt att säga. Det är en, den börjar närma sig där lite av en favorit i det här budgetsegmentet faktiskt. Den har inte tagit över 763ans plats ännu. Här har vi en till med aluminiumsidor. Men den är way up there och tävlar så att säga, va. Bladmässigt så ser ni att det är ungefär lika mycket, alltså skär ägg. Det har ju lite större blad på 763an såklart, men annars så är det kanonfint. Två stycken 763 och en 704. Kan man inte rekommendera, de har ju ett par goda fina modeller de här härliga kineserna faktiskt. De gör väldigt, väldigt bra knivar för de här pengarna, så att nej, jag tycker varmt ni kan kika in. Om ni inte har någon av deras modeller så tycker jag definitivt det är dags att skaffa någon och bli lite invigda i Sanremu-träsket om ni så vill. Här har vi 763 som jag visar er. Här har vi en liten goding, en Sanremu 611, också en fin Sanremu blade kniv, förlåt mig. Här har vi en till goding, 605, en riktigt liten krabat, men väldigt ergonomisk trots allt. Nu lastar vi upp knivar här. Och sen här gamla godingar som inte behöver någon större presentation, 710, en absolut favorit också från Sanremu. Jag gillar allihopa, men några gillar jag mer, det här är en av dem. 763 är en av dem. Och det här är definitivt en av dem. Och som sista godingen så måste jag visa den här också.
T11, också en jäkligt fin fällkniv från Sanremu. Så här har ni lite Sanremu-knivar av blandad kompott. Hitta din favorit just nu, lol. Men, otroligt prisvärda knivar. Min recension utav Sanremu 704 avklarad. Jag hoppas ni gillar recensionen. Tryck gärna på gilla om ni tycker filmen var värd att titta på. För Sanremu knivar, kika in everydaycarry.se. Grymt bra webbshop. Nej, jag äger inte den här webbshoppen. Jag får inte betalt heller för att göra reklam för den här webbshoppen. Det är en del som frågar. Utan jag helt enkelt vill förmedla butiker som är bra, där jag själv handlar saker och som jag tycker har en bra kundservice och ja, men allt man bryr sig om. Och everydaycare.se är en grym webbutik, så den kan ni tycka att ni ska ta och kika in. Sådär, Sanremu 704. Jag hoppas inte att jag har blandat ihop alla de här numren nu 18 gånger. Jag har en känsla av att jag har gjort det, men letan efter en billig, snabb, välbyggd och lätt underhållen EDC. Sanremu 704 tycker jag är kanonval. Lätt att vässa, superbra byggd, kommer att hålla länge tror jag, så länge ni tar hand om den som den ska. Under mina veckor, månad som jag haft den här, jag har använt den väldigt, väldigt mycket och jag är otroligt nöjd med hur den har presterat. Med tanke på pengarna, naturligtvis. Ja, det var inte så mycket mer jag hade att säga. Som sagt, tycker ni om filmen, tryck gärna på gilla. Tusen tack för att just du har tittat på den här filmen. Tills vi hörs och vi ses nästa gång. Ta hand om er och varandra och som alltid och som vanligt. Stay sharp.